Under lördagen ska någon sönder Uppsala polisens ena bildäck när man besökte stadsdelen Gottsunda. Och det har fått polisen att reagera. Jarle Poljarevius, som är chef för lokalpolisområdet Uppsala-Knivsta, skriver på sitt Twitterkonto: till den eller de som ska sönder däcket på polisbilen i Gottsunda: ni kan aldrig skrämma bort oss. Enda effekten blir att vi höjer vår närvaro där. Inlägget har väckt starka reaktioner och har redan delats ett flertal gånger på Twitter. Det har även kommit in flera positiva svar på inlägget där folket hyllar polisen för sin närvaro. Stadsdelen Gottsunda har under veckan som gått bland annat utsatts för en misstänkt skottlossning då polisen fick in ett flertal larm om smällar som hörts i området. Dock har inget hittats som styrkt misstankarna om skottlossning.